hade inget att göra idag. Gick och köpte mig en tidning i vår affär. Tänkte den ska nu göra mig glad. Det är så roligt med skvaller och sånt där. Men hur fan kan man sälja sån skit? Det vill väl ingen vettig människa ha. Tänkte jag läser ändå en bit. Fastän jag visste det var bla bla ha. Alice Timander och hennes nya klänning. Står om Mats Villander och hans veckopenning. Står om allt vad de kallar rock. Men framförallt om New Kids on the Block. Jag tävlar och vinner träff med en KTB. Fast deras playbackanläggning får ni inte se. Jordans moster är homosexuell och Joe har en egen bordell. John har kissat på sig i natt och Danny har skjutit sin grannes katt. Ni talar ut om alla tjejer han mött. Men fy fan vad jag blir trött. När detta intresserar mig ej, så jag vände så fort jag kunde blad. Och där fanns en bild på en vacker tjej som var brunbränd och jätteglad. Man slutar äta på en sekund och hur man gör en fläta på samma stund. Det var ett skönhetskollage om smink och vikt och hur man bränner fläsket kvickt. Jag blir lite smal med vårt nyaste smink, för din midja ser ut som en hockeyrink. Det är fult att vara tjock men fint att vara tunn. Lär dig att sminka en negermun. Det ska vara stora tuttar i år, men det är fortfarande jättefult med tjocka lår. Detta intresserar inte heller mig, så jag sa det till min tidning, tack och hej.